Kan man bygga ett företag som Zappos i Sverige? Med sån kultur menar du? Ja. Jag satt precis och funderade på det själv. Det känns ju lite, nästan lite sektaktigt ibland. Alltså, kanske negativt, men det blir lite sådär. Så jag tror att det kan vara lite svårare att driva igenom i Sverige. Dels för att man själv som medarbetare kanske tycker att det känns lite, ja, lite olustigt nästan med den här sektgrejen. Och sen tror jag kunderna kan känna lite av också sådär, om ett företag är för på så undrar man lite vad som är fel där. Så jag kände nog att jag skulle vilja jobba i sådant företag, men jag vet inte om vi är riktigt mogna för att gå så långt som han berättade om där i alla fall. Och jag vet inte om min fru skulle vilja bo med mig om jag var så inne i mitt företag heller på det sättet. Men IKEA kanske är det närmaste som finns i Sverige idag. Men där är mycket sammanhållning och det här liksom att folk, det är inte så noga vad de gör, men de brinner ändå för företag på något sätt, upplever jag. Så jag hoppas att vi snart kan bygga sådant företag i Sverige.